Jag heter Ingrid. Jag är 61 år gammal. Jag bor ensam i ett litet hus nära kusten i Galicien i Spanien. Det här huset var en gång mina föräldrars hus. Jag föddes här. Jag gifte mig här. Och jag uppfostrade min enda son här. Under många år var det här huset fullt av röster, skratt och liv. Men nu är det mest tyst. Min man Javier dog för 9 år sedan. Sedan dess har varje rum känts för stort för en person. Hans stol står fortfarande vid fönstret. Några av hans böcker står fortfarande kvar på hyllan. I trädgården blommar fortfarande blommorna som han planterade varje vår. Jag vattnar dem varje morgon. Ibland pratar jag med dem som om jag pratade med honom. Min son heter Erik. Han bor i Australien nu. Han lämnade Spanien när han var ung för att studera på universitetet. Efter det fick han ett jobb, gifte sig med en kvinna som heter Hanna och byggde upp ett liv långt borta från mig. Han har 2 döttrar, mina barnbarn. Jag har bara sett dem på bilder. I början ringde Erik mig ofta. Han skickade mejl, han skickade bilder. Ibland skickade han vykort från Sydney. Men långsamt blev allt mindre. Samtalen blev kortare. Sedan blev de sällsynta. Sedan slutade de nästan helt. Ändå väntade jag på honom. Varje morgon tittade jag på min telefon. Ibland öppnade jag hans gamla meddelanden bara för att se hans namn på skärmen. Jag förvarade hans barndomsteckningar i en mapp under min säng. Även när han glömde att ringa bad jag för honom varje kväll. En eftermiddag knackade någon på min dörr. Det hände nästan aldrig längre. Jag öppnade dörren långsamt. Och där stod han, Erik, min son. Han stod utanför med en resväska bredvid sig. Han såg trött ut, hans ansikte var smalare än tidigare och hans ögon såg mörka och tunga ut. Men jag brydde mig inte. Jag såg bara mitt barn. Jag kramade honom innan han hann säga något. Jag höll honom hårt, rädd att han skulle försvinna igen om jag släppte taget. Efter så många år hade min son kommit hem. Jag gjorde te och ställde fram kakor på bordet. Erik satt i köket och tittade på de gamla väggarna, trästolarna och det lilla fönstret vid diskon. Allting ser likadant ut, sa han. Jag log sorgset. Ja, sa jag, bara tystare. Till en början pratade vi inte så mycket. Det fanns för många år mellan oss. För många missade samtal. För många ord som aldrig hade blivit sagda. Sedan började Erik förklara. Han sa att livet hade varit hektiskt. Arbetet hade varit svårt. Hans familj behövde honom. Han sa att han hade saknat mig, men att tiden hade gått för fort. Jag ville tro på varje ord. Jag ville inte klandra honom. Han var min son. Sedan berättade han något som jag inte hade väntat mig.
Han ville att jag skulle flytta till Australien med honom. Han sa att jag inte borde bo ensam längre. Han sa att det fanns gott om plats i hans hus. Han sa att hans döttrar ville träffa sin mormor. Han sa att jag skulle få ett eget rum och vara nära familjen igen. Jag såg mig omkring i köket. Det här huset innehöll hela mitt liv. Varje kopp, varje stol och varje bild på väggen hade ett minne. Men Erik var mitt enda barn och i många år hade jag drömt om att få vara nära honom igen. Den natten kunde jag inte sova. Jag mindes när jag tog hem Erik från sjukhuset som bebis. Jag mindes hans små fötter som sprang genom hallen. Jag mindes Javier som skrattade medan Erik lekte i trädgården. Kunde jag verkligen lämna allt detta bakom mig? Nästa morgon sa Erik att huset var gammalt. Han sa att det låg för långt från hjälp. Han sa att det bästa var att sälja det. Han lovade att ta hand om allting. Han sa att pengarna skulle hjälpa mig att börja mitt nya liv i Australien. Jag frågade honom, är du säker på att det här är rätt? Han log och sa, ja mamma, det här är det bästa för oss båda. Så jag litade på honom. Under de följande dagarna packade jag långsamt. Jag gav några möbler till grannarna. Jag skänkte kläder till kyrkan. Jag behöll bara några få klänningar, min bönebok och Javiers gamla halsduk. Erik tog med mig för att skriva under pappren. Huset blev sålt. Pengarna fördes över till hans konto eftersom han sa att det skulle bli lättare att ordna resan och flytten. Allting gick så fort, för fort. Den sista dagen stod jag vid dörren och rörde vid väggen. Farväl, Javier, viskade jag. På flygplatsen var jag nervös. Det var högljutt och fullt av människor. Erik bar min resväska och bad mig att sätta mig medan han gick för att hämta en rullstol åt mig. Jag är tillbaka om 5 minuter, sa han. Jag trodde på honom. Jag satt där tyst och höll min lilla väska. 10 minuter gick, sedan 20, sedan 30. Erik kom inte tillbaka. Jag frågade en kvinna vid disken om någon hade beställt en rullstol. Hon kontrollerade och skakade på huvudet. Ingen hade gjort det. Mina händer blev kalla. Efter nästan en timme kom en flygplatsvakt fram till mig. Han frågade om jag väntade på någon. Jag berättade om Erik. Jag visade biljetten och ett foto på min son. Vakten lyssnade noggrant och gick sedan för att kontrollera. Jag satt stilla och tittade på folkmassan. Men djupt inom mig visste mitt hjärta redan att något var fel. Några minuter senare kom vakten tillbaka. Han satte sig bredvid mig och hans ansikte var vänligt men allvarligt. Vakten talade mycket mjukt, som om han var rädd att hans ord skulle krossa mig. Señora, sa han, din son har redan gått ombord på planet.
Jag tittade på honom. För ett ögonblick förstod jag inte. Sedan lade han till. Han gick ombord ensam. Världen blev tyst omkring mig. Jag kunde höra människor gå, prata, skratta och ropa namn, men allt kändes långt borta. Jag tittade ner på Javiers halsduk i mina händer och höll den tätt mot bröstet. Erik hade lämnat mig. Min enda son hade lämnat mig på flygplatsen. Innan jag fortsätter vill jag fråga dig något. Var lyssnar du ifrån? Ibland när jag berättar den här historien undrar jag om det finns någon där ute som kan förstå den här sortens smärta. Att veta att någon lyssnar ger mig styrka. Vakten stannade kvar bredvid mig en stund. Han ställde inte allt för många frågor. Kanske kunde han se att jag var för chockad för att tala. Jag fortsatte att vänta på att Erik skulle komma tillbaka. Jag föreställde mig att han skulle springa mot mig och säga: "Mamma, förlåt, det var ett misstag." Men djupt inom mig visste jag sanningen. Han var borta. Och han hade tagit allting med sig. "Mitt hus", viskade jag. "Jag sålde mitt hus." Vakten såg sorgset på mig. Jag hade litat på Erik eftersom han var min son. Jag hade skrivit under pappren. Jag hade låtit pengarna föras över till hans konto eftersom han hade sagt att det skulle göra flytten enklare. Nu hade jag inget hus, inga pengar, ingen biljett, ingen familj vid min sida. Bara en liten resväska och Javiers halsduk. Vakten frågade: "Finns det någon vi kan ringa?" Jag skakade på huvudet. "Nej", sa jag. "Det finns ingen." Han var tyst ett ögonblick, sedan reste han sig. "Du kan inte stanna här", sa han vänligt. "Kom med mig, jag ska ta dig till en säker plats." Jag var rädd för att följa en främling, men hans röst var lugn. Han såg inte bara på mig med medlidande. Han såg på mig som om jag fortfarande var en människa. Så jag reste mig långsamt. Han bar min resväska och gick bredvid mig genom flygplatsen. Alla omkring oss var upptagna. Människor drog sina väskor, skrattade, tittade på sina telefoner och kramade sina familjer. Och jag kände mig som ett förlorat barn. Utanför hjälpte han mig in i en liten bil. "Jag heter Johan", sa han. "Min fru heter Elena. Vi bor inte långt härifrån. Hon kommer att förstå." Jag svarade inte mycket. Jag nickade bara. När vi kom fram till hans hus öppnade en kvinna dörren. Hon såg förvånad ut, men inte arg. Johan pratade tyst med henne. Hon tittade på mig och hennes ansikte mjuknade. "Kom in", sa hon. Hon hette Elena. Hon tog min kappa, gav mig en filt och gjorde te. Riktigt te, varmt te. Te gjort med omtanke. När jag höll koppen slutade mina händer äntligen att skaka. Johan berättade för henne vad som hade hänt. Jag hörde bara några få ord från köket.
flygplats, ensam, övergiven. Elena kom och satte sig bredvid mig. Du är trygg här, sa hon. Oroa dig inte ikväll. Det var då jag började gråta. Inte högt, bara tyst medan tårarna rann ner för mina kinder. Den natten fick jag sova i deras gästrum. Elena kom med rena handdukar och mjuka pyjamasar. Hon ställde en liten växt vid fönstret. För frid, sa hon. Jag låg i sängen och stirrade upp i taket. Jag tänkte på Erik som flög långt bort utan mig. Jag undrade om han kände skuld. Jag undrade om han hade planerat allting från början. Jag sov inte mycket. Nästa morgon hade Johan redan gått till jobbet. Elena gjorde frukost åt mig, bröd, ost och varm mjölk. Du kan vila idag, sa hon. Det finns ingen brådska. Så jag satt vid fönstret och tittade på träden som rörde sig utanför. I flera dagar stannade jag hos dem. Johan kom hem varje kväll med något litet. Frukt, en bok med korsord, en kam eller en varm sjal. Elena behandlade mig varsamt som om jag var en del av familjen. De fick mig aldrig att känna mig som en börda. Men en kväll kom Johan hem med ett blekt ansikte. Han gick in i köket och Elena följde efter honom. Jag hörde hans röst, låg och bruten. Flyget, sa han. Det kraschade. Elena flämtade till. Inga överlevande, viskade han. Hela min kropp blev kall. Jag satte mig ner innan benen gav vika. Erik, min son. Sonen som svek mig. Sonen som lämnade mig kvar. Han var borta. Johan kom långsamt in i rummet. Han satte sig bredvid mig men sa ingenting först. Jag tittade på honom och sa: Visste du? Han sänkte blicken. Jag fick veta det tidigare, sa han. Jag ville att du skulle få vila innan jag berättade det. Jag nickade. Jag var inte arg. Kanske hade han gett mig ännu en lugn dag. Den natten grät jag för Erik. Jag grät för mannen han hade blivit. Men jag grät också för den lilla pojken han en gång var. Barnet som höll min hand, sov i mina armar och kallade mig mamma. Smärta och kärlek levde tillsammans inom mig. Erik hade sårat mig djupt, men han var fortfarande min son. Dagarna gick långsamt efter det. Johan och Elena stannade vid min sida. De gav mig mat, värme och vänlighet. De gav mig något som Erik hade tagit ifrån mig. En känsla av trygghet. En dag frågade Elena: Vill du åka tillbaka till din by? Jag skakade på huvudet. Mitt hus är borta, sa jag. Men jag tror att jag har hittat ett nytt hem här. Smärtan försvann inte, men den blev mildare. Jag hade fortfarande ett foto av Erik från hans barndom bredvid min säng. Varje morgon tittade jag på hans lilla leende ansikte, men jag slutade fråga varför. Nu viskade jag bara:
Jag hoppas att du har funnit frid. Elena hjälpte mig långsamt att bli en del av hennes hem. Hon tvingade mig aldrig att prata. Hon ställde aldrig för många frågor. Hon lät mig bara vara med i små vardagliga saker. En morgon frågade hon: Ingrid, kan du hjälpa mig att vika de här kläderna? En annan dag bad hon mig hjälpa henne att baka bröd. Mitt bröd jäser aldrig ordentligt, sa hon med ett blygt leende. Jag skrattade mjukt och sa: Värm skålen först. Den eftermiddagen blev brödet mjukt och vackert. Elena tittade på det, sedan på mig, och vi skrattade båda som små flickor. Johan arbetade långa dagar, men han glömde aldrig mig. Ibland kom han hem med små gåvor. En bok med dikter. En burk aprikosmarmelad. En halsduk med små blommor på. Han pratade inte mycket om känslor, men jag kunde känna hans vänlighet i allt han gjorde. En kväll tittade jag på honom och sa: Du påminner mig om Javier. Johan blev tyst. Sedan log han vänligt. Det är en vacker sak att få höra, sa han. På söndagar gick vi till parken tillsammans. Elena packade smörgåsar och frukt och jag tog med varmt myntate i en termos. Vi satt under träden och såg familjer promenera, barn leka och hundar springa över gräset. För första gången på mycket länge kände jag mig inte bortglömd. Jag kände mig sedd. En kväll, när vi gick hem, passerade vi ett litet samhällscenter. Det fanns en skylt vid dörren. Volontärer sökes. Lär ut en färdighet. Dela en berättelse. Hjälp andra. Elena stannade och tittade på mig. Ingrid, sa hon, du kan så mycket. Kanske skulle du kunna hjälpa till här. Till en början svarade jag inte. Jag var inte säker på att någon behövde en gammal kvinnas berättelser. Men något inom mig blev nyfiket. Veckan därpå besökte jag centret. Det luktade soppa, kaffe och färg. En kvinna som hette Carmen välkomnade mig varmt. Hon frågade om jag kunde hålla en enkel matlagningskurs. Något enkelt, sa hon. Något hemifrån. Jag log för första gången den dagen. Jag kan lära ut linsgryta, sa jag. En god linsgryta kan läka ett sorgset hjärta. Efter det tog jag på mig ett rent förkläde varje onsdag och lärde människor att laga mat. Jag visade dem hur man skär lök, hur man får riset mjukt och hur man stänger en empanada på rätt sätt. De kallade mig Doña Ingrid. Jag hade inte hört det namnet på många år. Under lektionerna delade jag också med mig av berättelser. Jag berättade om Javier, min trädgård, mitt gamla hus och ibland om Erik. Jag talade inte med hat, jag talade varsamt. Vissa människor lyssnade tyst, andra nickade eftersom de förstod. En ung kvinna sa: du borde skriva ner din historia. Jag skrattade
och sa: vem skulle vilja läsa den? Men jag kom ihåg hennes ord. Några dagar senare såg jag en anteckningsbok i skyltfönstret till en bokhandel. Den hade ett blått omslag med små vita stjärnor. Jag gick in och köpte den. Den kvällen började jag skriva. Jag skrev om min barndom. Jag skrev om Javier. Jag skrev om Erik som liten pojke. Jag skrev om flygplatsen, sveket, flygkraschen och den vänlighet som räddade mig. Sida för sida kändes mitt hjärta lättare. Smärtan var inte längre instängd inom mig. Den fanns på papper nu. Jag kunde se den. Jag kunde röra vid den. Och långsamt kunde jag släppa taget om en del av den. En dag såg Johan anteckningsboken på bordet. Han öppnade den inte. Han lade bara ett bokmärke i den och sa: när du är redo skulle det vara en ära för mig att få höra din historia. Elena anlade en liten trädgård bakom huset. Hon lät mig välja blommorna. Jag valde lavendel, rosmarin och ringblommor. Hon ställde en träbänk bredvid trädgården åt mig. Varje morgon satt jag där och såg solen röra vid bladen. En eftermiddag kom Johan hem med en liten fotoram. Inuti fanns ett foto på oss tre tillsammans i parken. Under bilden hade han skrivit: vår Ingrid, vår familj. När jag såg de orden började jag gråta. Men den här gången kom tårarna inte bara från smärta. De kom från läkande. Åren gick stilla. Människorna på marknaden lärde sig mitt namn. Barnen från centret kramade mig när de såg mig. Min matlagningskurs blev större. Jag undervisade inte bara i recept. Jag lärde ut minnen, kärlek och omtanke. Ibland tänkte jag fortfarande på Erik. Men när jag mindes honom försökte jag tänka på den lilla pojken i trädgården, inte mannen på flygplatsen. En kväll frågade Elena mig: undrar du någonsin vad som skulle ha hänt om Erik inte hade lämnat dig? Jag tänkte länge. Sedan sa jag: om han inte hade lämnat mig skulle jag aldrig ha hittat det här hemmet. Jag skulle aldrig ha träffat er. Jag skulle aldrig ha lärt mig att familj inte alltid handlar om blod. Ibland är familj de människor som väljer att stanna. Johan sträckte sig över bordet och tog min hand. I det ögonblicket förstod jag något. Jag hade förlorat min son, men jag hade inte förlorat kärleken. Livet hade krossat mig, ja. Men kanske hade det också öppnat en plats där nytt ljus kunde komma in. Tack för att du lyssnade på hela berättelsen. Om du stannade kvar ända till slutet uppskattar jag det verkligen. Ingrids historia lär oss något viktigt. Familj handlar inte alltid bara om blod. Ibland är den verkliga familjen byggd av vänlighet, omtanke och människor som väljer att stanna hos oss. Nu har jag en liten övning till dig. Dagens svenska ord är familj. Skriv en enkel mening på svenska i kommentarerna med ordet
familj. Till exempel, min familj är viktig för mig. Eller familj betyder kärlek. Berätta också, tycker du att familj bara handlar om blod? Ja eller nej? Om den här berättelsen hjälpte dig att träna svensk hörförståelse, prenumerera gärna på Swedishy Tales för fler enkla svenska berättelser. Fortsätt att lyssna, fortsätt att öva och vi ses i nästa berättelse. Hej då!